Hej så på allihopa! Oh hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Och välkommen tillbaka till mig och min kanal. Idag är det den 14 oktober. Det är min första heldag som hästägare. Woho! Så idag ska ni få följa med. Alltså jag håller på att flytta ut. Jag ska flytta ner till sommarstugan. För hästen står där nere och för att jag vill vara där nere. Trivs bättre där än i här. Ja, sen ska vi ner till Heimi. Häng med. Kolla här. Nej, nu ser ni inte, men alltså proppfullet. Och jag har liksom inte ens tagit in allt. Så nu är klockan strax efter 11 och jag ska åka in mot, vad har jag, bilnyckel? Där. Jag ska ta bilen in till Kalmar. Köpa massa grejer. Och jag är otaggad för att det regnar och är jättehöstväder. Men what to do? Ja, nu börjar det av och hoppa lite. Det är vad jag ska göra. Och sen så, ja, jag vet inte när vi syns. Jag måste höra av mig till Julia också. Och lite så. Ikväll ska jag spela paddel också. Jävligt mycket just nu. Men nu har jag parkerat. Fick parkerat. Wow, duktig tjej. Ja, så nu så är jag på väg till en lägenhet här. Jag kommer typ inte ihåg vilken uppgång hon hade. Men ja, får se om jag hittar. För jag ska typ hämta lite borstar. För jag insåg igår när jag hade hämtat hem honom, jag bara, min häst är lerig och jag har inga borstar. Jag bara, ja. Så det ska bli Julia. Så nu ska vi till Högs. Och hur fan ska jag få in en säck med Lucerne här? Ja, och tecken. Det kommer, så ska jag köra. Ja, herregud. Ja, det här får vi lösa. Jag vet inte om jag tog med mig den. Jag hade den till Celeste. Fast från Högs. Nu blir det obekväm. Nu har jag hittat ett regntäcke i alla fall. Så nu lägger vi den här. Bam. Hur gör man när man betalar en sån här säck? Och du går dit och så trycker de in det i kassan, tror jag. Ja, nu har vi köpt lite benskydd, jättefula benskydd, men de var billiga. Och ja, jag är lite en sadelrod, ett träns, en borste. Ja, lite sånt. Klockan är strax efter 1. Jag är lite sen med min dag, men 1, 2, 3, 4. Ja, det ska nog gå. Jag ska nu åka ner till stugan. Sen måste jag, men innan dess måste jag åka och äta någonting, för jag har inte ätit något idag. Och sen ska jag vara i stallet, så jag kommer inte hinna det. Och sedan så ska jag först lämna av, för det, alltså min bil är proppfull. Så jag måste in i huset först och lämna av lite grejer. Och sen efter det så åker jag till stallet. Och så ska jag prova sadel, prova utlystning. Sen måste jag klippa hans man. Och ska jag longera han och lite så. Så det blir spännande, ja. Det blåser så in i helvete. Och jag får jag har kommit ner. Jag håller på att kissa på mig. Så jag måste skynda mig nu. Jag kan inte prata när jag går här emellan, för det blåser så in i helvete eftersom vi bor vid havet. Och jag håller på att kissa på mig. Men nu så ska jag in och fixa lite. Sen ska jag spela in en video, en hal. Och sen så ska jag åka till stallet. Vi syns snart. Nu ska jag på mig slag. Flytta på mig vinterjackan, för det är så jävla kallt. Och det blåser. Och det är bara skit. Nu så ska jag åka till stallet. Heja bilen. Och så syns vi där helt enkelt. Jag tänker ni får hänga med i stallet, för det är så här
Alltså det är första dagen med Heimi, så klart att ni ska vara med. Även att det inte är en stallvlogg utan en dagvlogg, men jag ska ju... Ja, skitsamma, ni får följa med. Gud, nu kör jag slalom här. Ja, så nu ska jag upp dit. Fixa honom lite, longera, gå promenad, mysa, lära känna varandra. Så det blir nog jättebra, tror jag. Ja, vi syns ner istället. Jag ska ta in honom, men jag måste ha någonting som kan hålla upp dörren, för annars kommer han bli livrädd. Ja. Så nu har jag fått på honom sadel, så jag testar den och jag tänker jag ska gå och runda med han med sadel också, så han liksom får, för han har varit väldigt spänd och så. Klippt man och lugg. Det är väldigt dåligt ljus här inne för det finns ingen el än. Så ja, men nu är sadeln på och han, ja, men det ser ut att vara bra på han och så. Så jag ska passa in tränset nu också, så får vi se hur det blir. Det är klockan 6 snart och jag har varit på första husvisningen nu. Och nu ska jag åka på en annan, fast den har vi privat husvisning på. Och så. Men det jag hade velat ha sagt är, varför har jag börjat säga så? Ja. Jag vloggade inte med stallet för att det var lite så här, alltså det var nytt för Heimi och han är lite så här överallt eftersom det är nytt och så. Och han behöver uppfostras. Och vad heter det? Vi bytte även, stallägaren kom sen och vi bytte även hage på honom. Så nu har han en jättestor hage som man kan springa i. Varför öppnar han dörren? Hallå? Men vad gör han? Folk vill ut. Pappa, kör. Så han fick en ny hage som man ska gå i natt och så. Jag tror jag ska förbi där efter husvisningen sen senare ikväll, för jag behöver ge han mer mat och lite så. Men nu ska vi på andra husvisningen och ja, så hör jag mig sen. Nu spelar vi paddel. Det var länge sedan jag filmade, men jag har...